Vi får lite om Internet of Things, vad som finns just nu, vad vi gör på området och hur vi analyserar data, hur man kan göra och så vidare. Och detta är ett väldigt stort område, som alla kan säkert ha förstått, det påverkar alla. Jag kommer komma in på det lite mer sen. Men ni får gärna avbryta hela tiden. Alltså är det någonting liksom, så avbryt och så antingen repeterar vi eller förklarar annorlunda eller diskuterar den frågan. Kom. Och blir det för stökigt så är det bara sätta till så fixar jag det. Ja, absolut. om ni inte hör dem också, säg till. Jag kan ha en tendens att prata både fort och tyst. Det var så. Som sagt, Internet of Things, uppkopplade saker kommer att påverka väldigt mycket. Vi är själva med i något som heter Microsoft City Next-perspektiv till exempel, för att ta fram det här som vi vill kalla Smart City till exempel. Där du använder ett samhällsplaneringsperspektiv. Och gör städer smarta, mer koldioxidneutrala och så vidare. Men titta på den här bilden så ser du att det är allt från facilities, alltså lokaler, fastigheter, skolor, i natur. Har en liten grej här och visar liksom en uppkopplad skog, och det är faktiskt så. Amazonas är uppkopplat redan. Inte hela, men del av det. Och vad tror ni de gör där? Jo, det är för att kunna lyssna efter motorsågar helt enkelt. Det kommer inte simpelt mjukvara att slänga på mobiltelefon, låta den hänga där ute och laddas, och den lyssnar till ljudet och motorsågen för olaglig skövling av skog. Ett annat exempel på de bitarna, så tänkte jag säga att vi är inte så berörda av skogsbränder, men det var ju faktiskt nu som i området här också nästan. Och det är ju att tittar du i Barcelona till exempel, så har de ju eller Barcelona, i Portugal, Spanien, korkträd till exempel. De skördas åt 9 år. En skogsbrand efter 5 år är helt katastrofal. Och det gäller att hitta de här exemplen där man behöver koppla upp saker. Där det finns ett affärsvärde för att koppla upp saker. Det är inte bara att koppla upp saker för att det är skoj. Jag hade gärna gjort det, men det är inte det som är syftet med. Någonting du vill? Jag som börjar jobba med samhällsplanering, jag ser ju enorma möjligheter att egentligen koppla upp hela staden och kunna plocka ut realtidsdata på trafiksiffror och flöden i VA-system och på vibrationer och buller och luftkvaliteter och sånt där. Man hela tiden då ha tillgång till korrekta siffror som man inte kan ifrågasätta på hur världen ligger och var man är någonstans, så man kan fatta beslut i god tid innan de här värdena stiger upp i vissa nivåer så att man undviker en hel del katastrofer eller jobbiga samhällsonyttiga saker som kan inträffa. Man kan koppla upp hela busslinjenätet och övervaka var någonstans bussen finns och se vid vilken hållplats bussen finns just nu. Hinner jag gå på toaletten? Hinner jag ta en kaffe innan jag går ner till min hållplats? Det skapar oändliga möjligheter. Och egentligen varje människa som vi pratar med detta om kommer med nya inputs på saker man kan göra, vilket är ganska fantastiskt. Det är som grejen. Det påverkar alla kan se någon nytta med det, men det är helt sagt om business case där det finns någon nytta med att koppla upp sakerna. Tittar vi då på vad som är speciellt med de här bitarna. Machine to machine har funnits jättelänge. Vi har spelat med honom, vi har kopplat upp saker förut. Men ofta har det varit silolösningar helt enkelt. Då har en maskin som pratar med ett annat system helt enkelt. That's it. Isolerad data, silohanterad data. Det är nu det är faktiskt att både devicen börjar prata direkt med varandra. Det är ett sätt. Krävs en mer standard för att det ska kunna funka. Den andra är ju att du kopplar upp dem och delar med dig av informationen som du samlar in av de här sakerna. Vissa är ju faktiskt att de samlar in mätdata av olika slag. Det är ju ett sätt att se på det finns. Och det gör att kunna analysera och agera på det datat. Och det gör att du kan få upp en liten community runt att sakerna pratar med sig själv och informerar dig om vad som är viktigt för dig just nu. Det kan vara i hemmet, det kan vara på jobbet, det kan vara i fastigheten. Kommer vi vidare då till utvecklingen av de här bitarna, så då sa det påverkar alla vertikaler inom retail, automotive, life science och så vidare. Senast igår fick jag frågan om vi kunde ta fram grejer som ska skjuta in under huden på människor och djur. Att koppla upp dem av olika anledningar. I det fallet så var det inom sjukvård. Men syftet med det är att
det kan förändra så pass mycket nu. Du kan få nya produkter som blir förbättrade. Det vill säga du kommer upp med befintliga produkter du har redan idag. Gräsklippare till exempel, eller något annat. Den andra grejen är att du kan komma på helt nya tjänster, nya produkter. Genom att koppla upp saker och ting. Du finner nya tjänster helt enkelt. Den andra grejen är att du förändrar affärsmodellen. Och det är faktiskt så att vi har suttit med detta ganska länge. Och det är så att de som inte tar sig an frågan på de här bitarna, i alla fall i privata näringslivet, det är inte säkert att de har någon lunch om morgonen för den andra man sitter och käkar nu. För det går väldigt fort nu. Och det slår kul när det finns affärsmodeller, helt klart. Är man ett företag som levererar högkvalitativa produkter, men inte kopplar upp dem till exempel, då är det lättare för en konsument att köpa en produkt av sämre kvalitet men som är uppkopplad, men som är ännu billigare, bara för att man vill testa på dem. Och det kostar att driva kvalitativ utveckling av produkter. Det innebär att det kan hända väldigt mycket och det kan hända rätt fort. Jag har sett förut facit ut strålande exempel på när man följer med innovation. Vad vi har gjort då, det är för att visa på tekniken. Det är inte den ena grejen, men det får man lite. Vi kallar den smittor. Används i ett syfte och det är för att samla data helt enkelt. Så på den här har jag ungefär 8-9 sensorer. Det är passivier, temperatur, humidity, air pressure, light, temperatur, axelmeter, gyro, e-kompass och så vidare. Som den kan sitta och samla och skicka ut data med. Local connectivity, det vill säga en Bluetooth Low Energy. Klarar sig flera år på ett batteri. Kan använda den med olika typer av batterier. Allt från att du skulle kunna fräsa ner den i en parkeringsplats till för att mäta ifall det står en bil där eller inte. Och utveckla tjänster på grund av det. Den andra är en facility management. Hur använder vi en facilitet som denna, ett kongresscenter? Var är folk någonstans? Hur rör de sig i det området? Hur använder man konferenslokalerna? Alltså utilization rates. Det är jättepopulärt med facility management. Nu har vi för mycket lokaler, för lite lokaler. Har använder vi lokalen på rätt sätt och där är enorma pengar att tjäna. Och detta är, nu går det att göra de här grejerna och det är mobilbranschen som har dragit fram hela den här grejen. Det vill säga skalbarheten, tillgång till komponenter, billiga komponenter och sensorer för att göra de här grejerna och tryckt ner det på en väldigt liten yta. Och det är, mobiltelefonen det är ju rymdskeppet inom consumer electronics. Liksom. State of the art teknologi. Enorm press och konkurrens på det området. Och det är de som lyfter fram hela den här biten att vi går och gör de här grejerna. Så nu är den tillgänglig på grund av pris och prestanda helt enkelt för vanligt folk att tillverka ny teknologi. Och här är ett par stycken som vi har fram. Detta är den här. Här nere har den för Vision som är kam. För att kunna räkna folk i ett område. Filmar konstant, gråter, vi analyserar bildströmmen. Jag skickar ett salg om många människor är in så den sparar inte film. Hur kommunicerar den? Vilken av dem? Är det en sensor som du har? Den här, det är Bluetooth Low Energy som vi använder i den. Bluetooth? Bluetooth. Mm. Det finns väldigt många olika, då Antplus, Z-Wave, Zigbee och så vidare. Och det är olika typer av RF man vill använda och det finns för- och nackdelar med de olika. Vi köper standardprodukterna. Vi kan säga att Zigbee till exempel är nästan en default standard också inom vissa områden. Men då andra nackdelar kan inte kommunicera med mobiltelefon via Zigbee till exempel. Det är Bluetooth som är ett standardiserat protokoll för dem. För spelar ingen roll vilken koppla upp de olika delarna som finns här egentligen. Jag tror dock att Bluetooth i nästa version kommer att implementera Mesh. Det ryktas som det är. Så för Mesh är Bluetooth enhet också. Det är fördelen med Zigbee. Ursäkta, vad innebär det att hantera Mesh? Mesh, det är att du kan... Någon måste samla in informationen. Antingen så kan man ha en mobiltelefon, vi har utvecklat egna hubbar och gateways som gör det då. Och då sätter du upp ett cellnät, en liten hubb i mitten och så ett gäng sådana här ute som skickar data till den där och skickar upp det till en molntjänst. Och då har du en viss range som du kan få då, allt från 3 till 100 meter i line of sight utomhus eller 150. Men i ett meshat nätverk då kan denna prata med en liknande enhet och så vidare så du kan förlänga din range. Mm. Men en viss nackdel är att du har mer energi för den väcker upp alla i närheten hela tiden. Alltså, eller elkonsumtionen ökar ganska drastiskt på ett meshat nätverk.
Så det är pros and cons hur man använder och driver på det. Tittar man då normal fastighet eller kontorsyta så kan man allt från att mäta temperatur, hur folk rör sig, var de är någonstans. Det kan vara ljudnivåer, alltså decibel. Jag vill jobba i ett tyst utrymme eller vill jobba lite varmt eller kallt eller och så vidare. Men det viktiga man använder är att man visualiserar detta datat. Vi har fram lösningar såklart för våra grejer som hanterar ett kontorslandskap. Var sitter folk när de minnar och sekulerar nu. Och det är där det kan relevant att visa den typen av information också. Så att den datorsamlingen ska inte bara vara en graf någonstans. Den ska ju användas på ett smart sätt. Det kan vara en portal eller internet eller någon annan typ av lösning. Då. Så det handlar mycket om IoT-bitarna om integration och grejer. Och kunna hantera de bitarna. Hämta ut rätt data och presentera på ett aptitligt sätt. Andra grejer, facility management, det är ju då vi tittar lite grann på optimering av arbetsprocesser kring facility management. Idag så köper man in de tjänsterna till som vanligt, men vi ska ställa sig så ofta, skedulera ett schema, hur ofta ska vi göra det, hur mycket släpper det finnas på golvet för att uppfylla standarden för inköpt kvalitet och så vidare. Det man kan göra med de här till exempel då, det är att veta hur ofta är det här toalettutrymmet använt, hur många människor har varit där inne. När är de där inne? När ska vi städa där för att inte störa de som är där inne, helt enkelt? Och kunna vara lite smarta. Agera lite smartare på det då. Vi kan detektera på en lampa sönder till exempel. Eftersom den har både ljussensor och en passiv IA. Kan detektera när någon går in på en toalett eller ett konferensrum. De går in, lamporna tänds inte. Då vet vi att folk kan sätta en regel så att övervaka den en gång till. Händer det en gång till så skickar jag en arbetsorder. Vi måste byta lampan där inne. Utan att någon behöver skanna en QR-kod eller skriva ett mejl till någon eller ringa någon och säga du är sönder det. Den andra grejen är att tänds men de vänder och går ut hela tiden. Det kan vara slut på papper. Alltså, det kan vara många olika saker som man inte vill. Och då kan man i alla fall lägga ett larm på att vi behöver övervaka detta utrymmet och göra någonting åt det. Var lite smarta. Proaktiva. Nästa, alltså det finns ju... Det var lite information på att man ska hitta lite grann vad är viktigt för mig, liksom, mina grejer. Det kan vara allt från vibrationer eller heatloss, englasfönster, interaktiva meddelanden. Vi har ju byggt dem här så att de även är en beacon. Vi kör till Lighthouse. Så kan vi även använda dem som en iBeacon, så vi kallar Smart Beacon istället. Vi bygger även en sensordata, så du kan bygga en helt annan typ av tjänster på mig. En annan grej då, som jag sa tidigare, vi har en kompass. En kompass bygger på magnetism. Det innebär att vi skulle kunna fräsa ner sån i en annan typ av mekanik på en parkeringsplats. Mäta för att det står bilar eller inte. Det handlar bara för nytta av det. Jo, 30% av all koldioxidutsläpp i en stad idag kommer från att man letar efter parkeringsplats. Det kommer ju antingen förbjuda biltrafik eller ta ner det ännu mer. Eller göra smarta lösningar för hur man... bokar och betalar som parkeringsplats. Vi skulle kunna fräsa ner den. Det vill säga, och du känner av var finns det någonstans. Står det en bil eller står det inte en bil? Det innebär att när du sitter här och det kommer morgonkaffe på jobbet innan du åker till jobbet så tar du fram en tablet och säger bara att jag vill stå där idag. Den är ledig. Boka och så att du betalar direkt. Skulle någon annan komma ut och ställa sig på den parkeringsplatsen så känner systemet av omgående att nej, detta är fel person som står här för han har inte checkat in den. Killen som tjejen som står här. Gå en arbetsorder direkt in, till Falk eller någon annan som kan komma och hämta bilen helt enkelt. Eller någon lattis som kan öppna dit och lappa den direkt. Det vill säga du behöver inte gå runt och sondera vilka ska vi lappa utan du kan göra det instant. Tack. För en bättre service kan du plocka bort bilen också. Och det är ett sätt som man kan förbättra och hitta, det vill säga ett business case för någon att utveckla sin verksamhet. Men även förenkla livet för de som vill köra in på staden. Och även minska utsläppen av koldioxid. Den andra grejen som kanske hände oss här nu idag. Så vi stod och pratade om det ute. Och det är övervakar alltså ställen som ligger utspridda på många ställen. Vi hade nu översvämningar i Malmö-regionen. Det var ganska kraftiga skyfall så kommer de inte alls som i Köpenhamn för förra året. Men det var ändå tillräckligt för att det skulle sänka stan rätt rejält.
Där var det ju så att kommunen fick åka runt och titta på snöbyggnader hela tiden. Och veta liksom, vi vet om att det kommer att lägga in vatten någonstans, men vi vet inte vilken byggnad som kommer ta in det först, helt enkelt. Så de fick åka runt och kolla på sina fastigheter hela tiden. Plus att alla hemtjänstens bilar såg på helt bra. De blev översvämmade. Ja. De många bilarna, 20-30 bilar som är bara kört till Malmö. Men det som händer också är att när de här fastighetsskötarna är på ett ställe och tittar så är det inte vatten bakom ryggen, så är det ett annat ställe och där blir det vatten löst bak. Enligt lagen i Malmö säger vi helt enkelt. Det är väldigt lätt att använda en sån här som en nivåvakt till exempel. Det finns många andra, så det är inte bara denna, men nivåvakt för att mäta fukt till exempel, alltså moisture, eller bara mäta luftfuktighet till exempel. För att kunna undvika de här grejerna. Det kostar pengar, både utryckning och stömmande vårdavtag också. Sen då det andra grejer. Luftkvalitet är ju en sån grej. Ni märker säkert det i Västerås som har varit annan som har sett ut. Den kommer en lastbil med en jättekontainer och ställer av den. Nu ska den ställa mäta i 3 månader. Den flyttar den 500 meter någon annanstans. Och det är väldigt spännande grejer, men det känns lite grann som old school. Sen nu finns ju, teknologin finns ju i rätt format, det vill säga du behöver inte ha jättegrejer. Har du problem med strömförelsen så kan du faktiskt koppla upp de här grejerna också och mäta. Sen framförallt kan du ha dem permanent stående. Du kan mäta flera ställen samtidigt och få en helt annan bild. Du behöver inte ha väldigt smarta algoritmer för att se hur sprider sig den här dåliga luftkvaliteten som ser över staden till exempel. Och så här. Det går att göra och simulera de här grejerna. Ljus såklart, vibrationer, tunnelbanor, spårvagnar, tåg och så vidare. Liksom för att mäta hur upplevelsen är i en stad. Och för att framförallt kunna agera på det tidigt. Vi är med en del resilient region. Jag vet inte vad du är med i det här. Är ni på väg? Det innebär att en stad ska vara tillräckligt stark att kunna stå på egna ben även om det händer någonting. Till exempel en skogsbrand eller en meter vatten över staden eller något annat. Då ska de viktiga funktionerna i staden fortfarande fungera. Det vill säga mattransport och flöden av gods och hemtjänsten och så vidare. Där tittar vi just på bandarna i Kristianstad och kommer att göra det. Kristianstad ligger under vatten. Och så fort det regnar lite väl mycket så har de problem och gå med vakter. Det finns mycket, alltså det, vad man vill mäta och titta på för att hitta nyttan. Det finns hur mycket som helst. Det kan vara att man vill räkna trafik, det kan vara att man vill räkna tung trafik. Och som exempel då, fortsätter med facility management exempel. Det är lättast för att få åt de flesta att förstå nyttan med de här grejerna. Så tittar vi hur det funkar idag. Jag skulle säga att det generellt är så här, men många gånger så har du dina DMS-system, EOM-system, Security Safety-system, EOM, Enterprise Asset Management-system och Building Management System för säljstor fläktar och ventilationer och varma och kyla och sånt här. Är du då en stor fastighetsägare, då har du ett gäng sådana system. De hanteras nästan uteslutande som silo-lösningar. Så det är ett väldigt stort projekt att samla in och analysera datat och prata med de som jobbar med det, så är det deras vardag. Det vill säga att de upplever inte alltid de här grejerna som ett problem. För någon som kommer från sidan och ser att man bara, shit, lägg upp så mycket tid och gör det lite. Du får upp olika system och jämför och gör en okulär besiktning och grejerna, tittar på grafer och jämför mellan grejer. Det vi har gjort då, lagt en möjlighet för, det är ju att det är som om man får upp det då, de måste kunna prata, de här måste ju kunna dela information med varandra. Bygger du en helt ny fastighetspark så att säga, då installerar du samma system och kan göra de här grejerna. Men ofta har man ju gamla fastigheter också som inte använder samma system. Då måste man på något sätt aggregera upp de här datan. Det är vanligt legacy-data, det vill säga det är data du har befintligt i fastigheterna idag. Du har jättemycket sensorer ute i fastigheterna då. Redan. Sen kan du då koppla upp fastigheterna på olika sätt. Och få fram ett nytt lager, så du kan hantera sensordata, hämta in en ny sensor, hur används fastigheten, när används den, vem är det, och så vidare. Och så ska man då kunna agera på det. Med realtids, vi vill ha realtidsdatanalys för detta och eventgenerering.
Och det är för att kunna agera på data. Det är enorma datamängder när man tittar på de här grejerna. Så det går inte att sitta och titta på lite graf och se hur den sensorn säger och så vidare. Utan du måste liksom kunna agera per automatik på de här grejerna. Way too much data. Och då kommer de här grejerna in där. 1+1 faktiskt inte 2+3. Det här är exemplet som jag tog innan. Du kan se vad som händer. Du vet, kan sätta en regel på att om någon går in, då ska lampan tändas till exempel. Gör den det, skicka ett larm som blir ett fel i din fastighet. Vi har andra exempel vi tittar på nu när vi även sätter in en CO2-mätare och den här vision-kameran för att prediktivt förutspå när luftkvaliteten blir dålig på konferensrum. Även luftkvaliteten till skolor till exempel, där bryr man sig tyvärr inte ofta hur barnen har det. Men däremot på arbetsplatser finns det ju lagar för det. Luftkvaliteten påverkar hur vi levererar och vad vi orkar med under en dag. Så vårt case där är att prediktivt kunna förutse, alltså få ett BMS-system till att fråga detta rummet, när blir luften dålig? Och det finns många som påstår att de kan göra det bara genom att mäta koldioxid i ett rum. Liksom, hur många människor finns i rummet på grund av det till exempel. Men det är väldigt svårt att göra. Utan du måste ha något som räknar fysiskt, en kamera. Så. En vidareutveckling av det kanariefärgbilder. Ja, det är det. Men du ska bara ställa den frågan om 10 minuter, vad är sannolikheten att luften är dålig? Och få tillbaka ett svar, det är 80% sannolikhet så är luften dålig i 10 minuter. Ja, men då kan BMS-systemet agera på det och göra någonting åt det. Det är en sak vad den pumpar ut för luft som ni mäter. Alltså de här systemen är väldigt duktiga på att mäta sig själv. Det vill säga att har du ställt in och pumpar ut 18 graders varm luft, så mäter den det utblåset att det är 18 grader, men mäter kanske inte upplevelsen av hur det är att vara i lokalen. I vilket fall, för att kunna komma så här långt så gäller att det där test vi gjorde på en stor hos en facility management där Lund. Där testade vi bara, satt upp det i en veckas tid, satt upp ett gäng sådana här. Det var 3 stycken konferensrum, 3 toaletter och ett korskopplingsrum. Då måste du på något sätt se datat snabbt. Så vi slängde upp lite enkel V, vad det var för att koppla upp vissa grejer. För att kunna sätta de här reglerna egentligen. Vi kunde se ganska omgående korskopplingsrummet som ett ganska känsligt utrymme. Det vill säga då, hela IT bygger på att det funkar. Där låg det på en snitttemperatur på 26 grader. Den stack upp. De hade konstaterat sig tidigare liksom, att det är lite varmt där inne. Men bara den lilla mätningen som vi gjorde där, då kunde de gå direkt i hyresvärden och säga nej, men så här ser det faktiskt ut. Det får inte lov att vara 26 grader. Liksom. 32 grader, då börjar den utrustningen må riktigt dåligt. Och det förutom att stå stilla för de hade kraschat på. Den andra grejen är att vi kunde ta fram utilization rates för konferensrummen. Normalt företag eller en kommun idag så är det väldigt svårt att få tag i ett konferensrum. Det första man klagar på är att man måste ha fler konferensrum, men man har inte tittat på hur används konferensrummen. Här kan vi se att de är alltid bokade, men det ligger på ungefär 20 minuters utilization av konferensrummen. De är alltid bokade. För om någon ska göra service, så att säga, städservice på de här grejerna, då får inte bara gå in öppna dörren heller. Men de är alltid bokade. De kan inte komma in. Så här kunde de se, både jag och det fallet, ett bra folk där inne faktiskt, i konferensrummen. Men framförallt så kunde de få bättre beslut på när de ska städa och hantera de här grejerna. Det kan vi göra att de släpper bokningen också, för att man fick inte folk där, om man skulle vilja. Toaletterna kunde också se direkt och förändra sitt städschema. För de såg direkt att den och den toaletten är mer populär än andra vid vissa tidpunkter. Så är det bara. Det är sådana trender du ser bara och kan agera på. Så vi har gjort då sensationplattformen nu. Vi bygger på standardprodukter både för de här bitarna men även på mjukvaran som vi bygger till det för att hantera grejerna. Och faktiskt med enkel integration av de här grejerna. Så tittar vi då på där. Det blir för olika vertikaler. Vi använder sensordata. Kan agera på det, du kan göra det alltid. Det spelar ingen roll för att du har en sensor eller för att du har 10 miljoner sensorer ute. Det systemet är helt linjärt skalbart. Och sen för de olika vertikalerna så har du då olika system du behöver inte agera med. Antingen styra eller få dem till att agera efter det data som kommer in. Och vi är inte styrda efter att bara ta in den typen av data vi kan leverera från våra egna utan med andra sensorer eller annan data från andra system. Så du hade kunnat pumpa in data varje dag för hur många sjukskrivningar har vi
och kanske koppla det till inneklimatet i olika delar. Hur många är borta i skolan just nu idag? Hur har klimatet varit i skolan de senaste veckan? Och det är viktigt att slå samman information och agera på det. Det är liksom, man tittar på silo, du ser inte hela världen, så att säga. Utan det är att analysera och ta in den information som är viktig. Det är ju som sagt då, för att du ska veta hur du ska presentera. Som sagt, det är väldigt mycket data. Den rapporterar då som sagt 10 sensorvärden ungefär i sekunden. Så behöver man inte rapportera så mycket. Det kan vara att det räcker med en i minuten eller en i timmen eller vad det är. Men det är väldigt mycket data som behöver analysera. Du måste göra i AP för att du ska få nytta av det. Ska du agera så måste du kunna integrera med ÖM-system och skadasystem och annat system. Men framförallt så måste du veta hur ska vi presentera den här datan. Var är den relevant? Det kan till och med vara att utanför konferensen säger man bara, men detta vet jag, här är det dålig luftföljning. Eller att man visar röd, gul, grön, en luftföljning, då är det här. Vi vet om det, och försöker agera på det. BI är såklart viktigt. Tittar du på utifrån facility management-perspektivet och du kan få in en data på det viset, du kan också agera och lägga dina resurser där du gör mest nytta. Det är inte bara att nej, men nu är det faktiskt denna fastighetens tur att vi gör någonting med denna. Det kan inte där pengarna är mest nytta. Utan har fått fram de här bitarna så ser du det. Där får vi mest bang for the buck. Den är väldigt facility management. Det vi kör i den här då, det är ju Hubs and Spoke-modell kallas det då, som man har hub som du kopplar upp olika typer av sensorer mot, så att säga. Och det, som sagt, det kan vara LoRaWAN, det kan vara andra typer av sensorer eller andra typer av data som finns innan. Så enkelt sett så kan det se ut sådär för att göra de här grejerna. Du har sensorer och ett sensornätverk som du måste kunna administrera. Kan titta, behöver vi byta batterier på de här eller inte? Kan jag lägga automatbeställningar på batterier? Den andra grejen är såklart de larm man definierar. Du måste göra dynamiskt efter du bara tittar på datat. Vad vill jag agera på? Så du verkligen tittar på relevant data. Eftersom du inte kan konsumera all data. Så det kan vara att du kanske vill veta hur många besökare har vi i ett konferensrum till exempel. Eller att det är larm att det är för hög, för dålig luftkvalitet i vissa rum till exempel. På det har vi såklart som du kan titta i det och titta på datat som kommer ut. Men framförallt då skapa de här triggerna som du kan agera på. Tittar man då framåt, vad kan man göra för någonting? Det finns ju en uppsjö av sensorer som man kan jobba med. Även tekniker för att skicka data framåt på. Och då är det egentligen bara fantasin som söker stopp. Var har ni rent business case? Ska ni köpa färdiga produkter som finns på marknaden? Det finns ju också köp. Vad ska man utveckla egna? Och det är lite grann beroende på vad man är för business. Inom elbiten, som vi pratade om här inne tidigare, och laddstolpar på de här bitarna, då har du problem med att du vill faktiskt mäta vilken effekt du levererar. För de här, idag är det gratis att ladda till en elbil. Det lär inte vara länge till. Och det är ju till som kommer på hur de ska sköta den kommunikationen på ett smart sätt. Vi ska prata just om de här grejerna. Ja, det går att sätta på en sån här klant. Ska du ha individuell debitering på en hyresrätt? Nej, då ska du inte använda det. Men du kan sätta en klant över kabeln och mäta effekten eller spänningen i kabeln. Det säger du kan inte till 0,5% differens mäta hur mycket effekt det går under ledningen genom att eftermontera den. Och det är ofta där business case ligger. För de flesta inom bygg och konstruktion och fastighetsförvaltning är ju vana att vi borrar och vi drar kabeln och det är jättedyrt. Men har du alltid jobbat på det viset, du köper den tjänsten precis som tidigare. Även det är det. Så fortsätter jag. Men vi har byggt den för att det ska vara retrofit. Så du ska kunna ta en byggnad på ett dygn och montera. Det ska inte vara en elingenjör som gör det, utan de som befinner sig i byggnaden gör det själv. Så nu har du något? Nej, det är samma sak med staden. Man ska inte gräva upp alla staden. Vi pratade ju om det. Det blir inte återställt ordentligt. Det är nyansorterat att man ska lägga ner grejer och så här, istället för att göra det så kan man då montera det i befintliga lyktstolpar eller busshållplatser eller
bara borra ett litet hål ner i asfalten och lägga ner dem där. Många av de här Horizon 2020-projekten nu som städerna ute efter läggs det på, kanske regionaldel på hur det blir förvaltning. Teknisk förvaltning eller något. Och de är ju vana att köpa grävresurser. Och det fortsätter de med dem för flera miljarder år om vi kan säga. De gräver upp städerna totalt för att försöka koppla ett whitefiber hos fiberanslutning. Pros and cons, vi behöver infrastruktur. Det går helt trådligt. Som sagt, det finns färdiga off-the-shelf-produkter. Köpa, testa, labba, koppla upp. Det gäller lite grann att tänka utanför boxen. Framförallt i det frågan. Jag vet inte hur mycket man ska poängtera, men detta är inte en IT-fråga, det är en strategifråga, det är för företag. Det är därför det kommer innovationsupphandlingar och innovationsgenerator på stora företag och så vidare som kan hålla ihop detta. Hur påverkar detta våra affär? Det är det som är det viktiga, för det kommer att vara företag som går omkull på grund av detta. Ja, det skapar ju mer möjligheter. Så vi kallar analytics on everything. Ja, det blir intressant. Vad har vi? Vad finns det för hinder och risker med den här utvecklingen? Mycket spännande fråga. Jag hade den igår med Ingmar från Göteborgs. Det är ju såklart den personliga integriteten. Det finns många, både fackförbund och företag som vägrar att sätta in vissa grejer. Just inom sjukvård till exempel så händer det jättemycket på detta området. Tänker man lite mer på RFID-teknologi för att tracea allt. Alltså från den enskilda stolen till ett täcke, till en madrass, till sängen, till läkaren eller sjuksyran. För de spenderar 15 minuter av en timme spenderar de på att leta efter saker. Och det är inte effektivt. Så de vill ha track på den. Dels för att kunna säga att den här sängen används sig så ofta när den ska tvättas nu, när den ska slängas till och med eller vad det nu är. Och där stoppas de ju emellan och frågar att nej, men du får inte veta var jag är någonstans. Men saken är att vi vet redan var ni är. Ni får inte gå var som helst. Ni har era korta sekort med. Datan finns där. Det är jättelätt att analysera och veta exakt var ni är. Så jag menar, det är egentligen en icke-fråga i vissa fall. Sen har du då med kameraövervakning och de här bitarna. Då har du en annan grej. Det du installerar själv i en lokal såklart kan du ha koll på. Alltså den kameran vi tar fram till exempel, den sparar inget data, den sparar inte bilder. Det är bara att analysera bilden. Skicka ett saldo fram och tillbaka, liksom hur många befinner sig i lokalen. En gick in, två gick ut eller och så vidare. Bara ha ett saldo. Det är en sak att göra, men då har du kontroll på det. Men vad som sitter ute på stan har du ingen aning om. Och det går ju att känna igen alltså unika ansikten jättebra. Det är öppen källkort för de där grejerna. Script-killer ska jag göra det. Säkerhetsbildarna. Mycket bra fråga. Förr räckte det med att ungarna stängde en sten genom fönstret så sprang man därifrån. Nu kan de egentligen bedriva sina små utsträck på annat sätt med mycket större konsekvenser. Men kolla bara vad som stod till ingen förra veckan väl, om fastighetsbolagen kopplade upp. Det ren okunskap är det ju att de som jobbar med grejerna har inte riktigt koll på hur man hanterar de här grejerna. Det är den ena saken. Den andra är att du kan inte skriva att koppla upp kärnkraftverken. Liksom. Alltså, man får lite sans och reson. Det är en sak att styra ett fläktsystem i en liten fastighet kontra vattenflödet i ett damm. Jag vill inte på något sätt avbryta det här intressanta, men som sagt, om 5 minuter börjar nästa. Ja. Men ni har ju monter precis utanför. Ja, vi står utanför. Så att kanske kan hemsa frågor dit. Det var jätteintressant tycker jag. Absolut. Tack så mycket.